Oj, hur är läget? Samma här. Oj. Oskar Andersson, Marcus Sjöberg och Fredrik Johansson. Har som truppar. Jaha, det är ganska tidigt men inte så mörkt. Här är det. Det är lika jävla mörkt ute i och för sig. Skit. Skit, vet du. Skit. Men, glöm det. Matti ska saxa i dansbanan. Yes. Vi har... Yes, vi har... Vi är bara två som ni ser. Jag och Anders. Och det är så att vi skaffat oss en magisk låda här nere som hjälper oss lite grann. Som vi brukar berätta om för att berätta att det inte är något fusk. För det är nämligen så här att... Det är en looppedal kallas det. Om jag trycker på en knapp, tight i takt, och så spelar jag. Oj, men jag tappar mitt hårspänn i krumppartiet. Så att jag kommer stå så här resten av spelen, men det får ni se med. Och då i alla fall, det jag spelar på saxen kan jag spela in med min magiska låda här. Jag ska demonstrera. Så om jag trycker där, och så jag... Och så trycker jag igen. Så kommer ljudet. Och så upprepas det. Det i sig är ganska coolt, men... Det är alltså så att om ni hör ljud som ni inte ser att vi spelar, så har vi spelat det tidigare i låten. Vi kör alltså inte med några förinspelade fuskbakgrunder, så kallade backing tracks. Så om det låter som att vi är 50 pers, så är det bara att vi är så sjukt bra på att spela saker i band. Förutom ibland. Det låter som att vi är fler. Ja men gud vad fint. Tusen tack. Jag får både hjälp med synten och hjälp med hårspännen och främre raden här. Tack, tusen tack. Ni hade ställt in något ljud som jag aldrig har hittat i synten förut. Jag måste prova det sen. Ska bara sätta på mig. Sveriges Bruce Springsteen. Eller? Det
låtar. Och det är ju inte så jävla Bruce Springsteen över det. Det är lite mer serier som då. Det är som en filmstjärnegrej. De får manus skrivet till sig. Så är de som har jävla filmstjärnor. Så har jag inte sett dem. Om ni kollar, om ni lyssnar på dem och tänker så, då förstår ni vad jag menar. Nu ska vi svara